Självklart ska vi ha mer feminism och mer jämställdhet globalt. Sanningen är inte vacker, kommer ni höra här och lyssna. Och sanningen är inte så vacker. Den ser väldigt illa ut, och det har, kan man ju se även i den svenska politiken, att det var inte jättemånga år sedan som man sa till exempel våldtäkt inom äktenskapet. Det var okej, det var ju någonting privat inom familjen. Men vi har kommit väldigt långt. Hörde ni den där? Okej. Lyssna igen. Det var inte jättemånga år sedan som man sa till exempel våldtäkt inom äktenskapet. Det var okej, det var någonting privat inom familjen. Men vi har kommit väldigt långt, och därmed så reagerar vi också mer. Och det tror jag också är någonting som vi måste jobba med, att få resten av världen att reagera. För det har normaliserats kvinnoförtrycket till den grad att man inte ens reagerar över det.